so I can support Emmets. Bara för att då kommer det komma upp en video från min. Ja, jag ska. Kan du skicka länken? Nej, det är lugnt. Vad händer med min stream just nu? Jag kollar lite delay här då. Det tick för dig, tick man. Ska vi se om Leo med har problem? På min? Det är 3. Ska jag göra? YouTube. Och så. Är ni inne? Ja. Det är någonting på internet. Jag tror vi är med våra. Angel. Och så kommer den bakom mig som vanligt. Nej. Fatal. Den tar typ 80 damage, det är typ ingenting.
Eller hästboxarna. Du kastar ut dem, sen trycker du högerklick. Högerklick. Jävlar, vad damp han fick. Vem nu? Eller sitt tangentbord. Spräng, spräng, spräng! Nej, det är lugnt. Men jag kan stärka dem, jag kan stärka dem. Det är lugnt. Har du ett drop här borta? Okej, det... Nej, det är bakom berget. Det är bara lite klart i bröna. Yep. Vi sticker dit, vi sticker dit, vi sticker dit. Och han äter dig. Oh! Jag tror det var... Ner i grottan! What? Han har ett HP, ett HP, ett HP! Jag svär på Gud, jag svär på Gud! Nice! Här! Jag menar mig själv. Fast jag kan... Ja, det kan jag ta. Har du en grön pump eller... Jag har en blå. Hur många minis har du? Kommer vi ännu fler? Oh! Ska jag lägga till lite musik? Ja. Nej, men jag har YouTube. Här kan vi köra där. Jag har en vid mig. Kommer. Han är minus, han är minus, han
hoppe, han er ett hoppe, ett hoppe! Vänta, vänta lite. Jag måste ticka efter den här dock. Hoppa, han är... Men ta hela deras lag, eller? Den här snubben krypigt då. Ja. Nej, jag hör musik. Ja, jag har 3 ammo till min handgun. Oh, en vilka du? Hur många är de? Du jävlar, ska de dö? Ska du fan veta? Vet du, börjar spela in och sen vet du spelar du in från, alltså du backar, oh my god, och sen backar du bak liksom. Nej, jag har redan skar. Jag hade 4 HP på riktigt. Om jag hade dött dig. Skriv GG! Hej, skriv GG, jag fick nyss... Jag fick...
Skitra. Är det bättre nu? Jag fick det lite senare, jag vet. Ett HP på riktigt, han har ett HP. Ja, jag ska. Därifrån. Jag tänker den. What the fuck gör de? De hade min pär också. Jag liksom får detta loot. Spela in, spela in. Sluta skjuta på mig, boys. Gör det. Cyan, my man. Ner med trädfanet. Ska jag... Okej, detta är fett risky. För ni... Ja, jag var. Nu tog all min loot, jag stack. Han stack. Hallå, jag kommer snart, jag ska bara... Men... Thank you.
Gering han. Vet du Fortnite?
Ja, här då. En mic. Go away. Jag har varit live en timme och en halvtimme nu. Nej, jag... Ja. Det var 8000 level. Fast sen gjorde jag ett nytt konto bara för jag pallade inte med. Alltså det var inte roligt att spela så. Det fanns sämst. Oh my god. Jag har... You don't come to me. Okej. Okay. Jag ska se upp spel. Nej, det är synd. Och sen. Nej. Ja, men det var... Ja, men vi kör då, så kör vi plisant. Varför inte? Nu hoppar alla med varandra om det är många som hoppar. Hej, Emrik! Jag slutar tidigare än andra bara för... Oj, förlåt, nu lämnar jag. Titta! Jag har en efter, eller? Oh, jävlar. Oh. Jag ska bara titta om min streamen. Bakom dig. Ja, men det är så. No fill.
Fast han skulle spela med oss. Hej. Please end. Nu ska jag fast en karja. Blära, blära. Back, back. Ja. Jag vet. Alla ligger med till någon där ute. Okej, han har också vapen. Ja, det ligger här. Jag har min pär också, det är det som är nice. Yes. Det ligger en, vet du, ett vapen till dig i moderna. Okej, jag kan ta den, jag kan ta den. Två. Vad är min pär då? Åh, oh, det nya vapnet! Oh. Minecraft. Ja! Han har shotgun! Ja, det är sådana där på en kamera. Vad tror du jag ska göra? Jag har redan tagit en lång. Satan vad jag flyger! Ja, det var en lama mitt på planen, men man bara, okej. Okay. Förutom jag. För den legenden. Ja. Oh. Varför har ni inte satt ut? Shotgranalis. Ja, fan. Jag min. Nope. Ja, det är det. Ja. Thank you.
Kan jag få en shotgun? Nej! Det var en grön. 610. Jag gamer lite kanske? I lastbilen. Bakom, du ser det typ konstiga huset. Höger om dig. Bak, kom. Nice. Här. Men du en. Men nej, airdrop någonstans. Du menar rocket launcher va? Du menar alltså bazooka. Kom snabbt. De är här uppe. Med mig. Den var med mig. Åh, jag slår, han fick mig. Alltså mina building skills är så nice idag alltså. Lägg en C-mort här nere. De har byggt bas, men. Oj. Kan jag få ammo? Så får du det. Vänta, vad är du? Andra sidan, här borta med mig. Oj, jag kan gärna den. Det är en tactical och detta är en pump. Detta som jag håller i en pump. Hallå, vi måste springa, boys. Pojket. Han är minus det. Han är fan mindre än det, alltså. Nice boys, kan jag få den skar? Nej, det var ingen skar. Du. Där. Åh, det är folk som sniper. Åh, för satan. Ta du bandagen, de är här nere. Här nere, där, du ser dem. Hallå, Emrik, jag har någonting till dig.
Jag har någonting till er. Oj, sån. Kan jag få komma in, tack? Kom, kom, kom! Big! Launch. Han kills han som dödade mig. Han har 17 kills. Ja. Jag ska vara typ av. Jag ska bara ta materialen. Blåbärs, blåbärs. Oh! Vad är han? Ja, men... Jag måste bara lägga till dig. Jag livar inte. Eller... vi ska se här nu. Vad heter du för sin? Jag ska titta. When you smile, samma som jag hette på... Fort. Man ska bygga ett fort i Fortnite. Det är så det går till, va? Gid. Många. Varför står det Kim som typ så? Ja, det är bara det är hans konto egentligen. Bara ett namn, det är ju. Men jag vill inte uppgradera fucking Fortnite. Jag vill inte sliva längre. Men, lägg till vänner. Så har jag lagt till henne. Ja, vänta nu då, brorsan. Men du är inte min vänlista. Axel, du ska ju lira. Vilken rank är du? Lira, jävla. Men bara 1400 timmar på CS ju. 1240 timmar. Nej, jag har inte pinga. Det. Jag har inga knivar, det är dock som det som suger. Knivin. Ja. Perfekt. Bara att det kostar 2000 lax. Ska
ska vi köra en biop server? Du trycker aldrig dubbel, bara A och D, A och D. Bra. Ja. Jag ska se vad du är. Är du inne eller? Nej, jag håller på att ladda. Jag håller på att ladda. Jag kör bara lite vanlig match så länge. Lämna när jag kommer. Ingen aning. Har du bara kan jag ge dig? Kan du? Jajamän. Jag har två. Jag har ett. Och sen har jag ett. Men inte dödskalla i alla fall. Tidnöja, ja, vad kör vi? Hello guys, someone from Sweden here. Kommer inte från Sverige då då? Vad jävla ryssar. Nej, det är på väg. Yes. Nej, jag tittar på YouTube. Lämna. Good feelings. Jag fick feeling. Ja, just det, då får vi köra sök bland gemenskapsserver. Hej, sök på surfburken.se. Nej, på det. Okej. Gemenskapsmeddelande. Alltså jag kan inte, det finns inget som. Du ska gå in på spök bland gemenskapsövrar. Under ditt spel. Sen söker du, vad står det längst upp? På alla servrar, man kan hitta alla servrar. Ja, vilken server är längst upp? Game character. Vilken är näst längst ner? Brutalcs.nu. Okej, men leta upp surfboken.se och sen hashtag 12 bihop timer. Fast jag kan titta om jag kan bjuda in dig därifrån. Typ hashtag 12 och sen typ någonting. Okej. Men jag ska titta om jag kan bjuda in dig. Vad heter mappen? Heter, eller vad heter, menar du? Alltså vad heter liksom själva? Kom. Är du inne? Nej,
Men du ska inte, du ska... Typ ja. Och sen ska du liksom hänga med musen. Så när du trycker typ A så liksom ska du gå vänster. Något jäkla sätt. Testa, vänta. Nej, det funkar aldrig. Huff. Varje gång. Ja, det liksom startade om hela skiten typ. Det var en snubbe som kom upp nu. Nej men. Du ska veta att försöka komma upp på dessa kuberna typ och vet du. Ja, det är det. Men hur fan ska man klara denna? Tänk det. Man måste jävla på. Jag vill vara över 750, vet du det, speed. Det är jag som... Jag åker upp till 500 nästan, jag ligger på 500 nästan hela tiden. Next level.